Ja, för alla er som älskar att titta på Let's Dance så ska vi nu ge er ett litet smakprov. Jag har nämligen Daniel Norberg här. Välkommen hit. Tack så hjärtligt. Går det bra för dig? Ja, det går rätt bra. Ja, det går rätt mycket, bra. Mycket träning. Du kommer direkt därifrån. Och... Ja, visst, jag är lite svettlackad. Ja. De fick ta bort sista. Men du kan få andas lite så ska vi titta lite på när du dansar. Det får du göra själv också. Varsågod. Jo, pappa har lovat mig att jag ska få en present när jag konfirmerar mig. För det är det största som hänt mig. Jag vill ha en syn, farsan, jag vill ha en syn när jag konfirmerar mig. Daniel, ja. Vad tyckte Tony om det där? han sa i program 1 att jag hade lite för mycket grimaser och lite för mycket gimmicks. Och då valde jag i program 2 att göra en Macken-imitation. Ja, för det var det det var. Det är dina idoler, är det inte ja, så? Ja, men det har ju blivit det. Det var en hyllning helt enkelt. Ja, men lite så. Ja. Mm. Vad tycker du när du tittar? En del bara ligger på golvet och kan inte titta. Men du såg ut som du var intresserad. Ja, men just det där tyckte jag ändå jag gjorde ganska bra. Ja. Men det är mycket annat jag inte kan kolla på som jag gjort. Men det är jättesvårt. Vilken är din dans som du tycker är svår? Nej, men alltså, nu dansar jag samba. Ikväll ska jag dansa samba. Mm, mm. Och det är ju en jättesvår dans. Och det är mycket höfter och det är allt möjligt. Och får den där höftrullningen. Ja. De har men det är kul i alla fall. Vill du visa? Nej, absolut inte. Ikväll så. Ja. Du, när man tittar igenom vad du har gjort... Mm. Så tappar man nästan andan, för det är så mycket grejer du har gjort hela tiden och du är inte så gammal ännu. Nej. Har du orkat eller har du kommit till en punkt där du nästan känner det här orkar jag inte mer? Den har jag tangerat vid i alla fall. Man kan inte köra på. Alltså, tidigare har jag alltid känt att jag har ett S i rockärmen, liksom, ja. Jag löser det. Men nu har jag kommit till vissa situationer ibland där jag känner att jag har inget S i rockärmen den här gången. Det kanske, sen har det löst sig ändå liksom, mm. Men det är väldigt nyttigt, för innan jag gick in i den där väggen så har jag ändå känt att det finns ett men stopp. Men har liksom. Du gått in i väggen? Nej, det har jag inte gjort. Men du har varit nära? Ja, men jag känner att man kan inte tacka ja till allt och man kan inte göra alla till lag så vara glad och rolig hela tiden. Nej. Det går inte. Och vad har du dragit för slutsatser? Har du börjat tacka nej? Ja, men så är det ju. Eller liksom... Ja, men lite så. Försökt landa lite mer, säger jag, och dansar i ja, tv. Ja, tänkte och, säga så. Alltså, det är fullt upp fortfarande, men... Nej, men det är nog bra insikt i alla fall, att man är inte odödlig. Samtidigt så finns det ju något härligt, det är ju den där balansen. Ja. Att du tror det om att kunna nästan allting. Men om man tittar på vad du har gjort så är det ju... Du får rada upp själv några av dina tävlingar. Ja, nej, men jag har ju varit med i... Jag tycker det är skoj med sånt där, så jag tackar gärna jag. Jag var med i ett fågelprogram till exempel på SVT. Och det gick väldigt bra. Det vann jag. Ja. Jag var med i Idol för 8 år sedan eller någonting. Det kom ju också en ganska bra bit tävling och sådär. Där ser vi dig. Oj, det här får ni stänga av. Det var det här är ett sånt klipp. Det här är ett sånt klipp som jag tycker är jobbigt att kolla på. Ja. Ja. Nej, men det är kul. Alltså, jag tycker det är skoj och men du är modig, för du går upp och gör de här grejerna hela tiden. Och jag fattar inte vart jag har fått det ifrån, för mina föräldrar, framförallt min pappa, är väldigt så, liksom scenskygg, om man säger så. Jag har på något sätt... Ja. Och sen liksom. Måste vi nämna din bror också. Ja, visst, han är med på ett hörn. För det är ju så egentligen det började. Verkligen. Ja, och ni fortsätter ju att jobba ihop, va? Ja, så är det ju. Vi är bra på lite olika saker, och så här, men han finns ju alltid med i bakgrunden. Jag finns alltid med i hans bakgrund, så att säga. Mm. För det ni har gjort så är kända av att ni älskar att göra, och det älskar ju de som tittar på er också. Parodier. Ja, exakt. Parodierna. Det är det som har slått störst. Vi har gjort mycket annat också. Men det blir ju otroligt mycket större. Ja. Liksom, det blir hur många är det som följer? Det är alldeles för många. Nej, jag ska. Nej, men det är ju också en sån här stress att ni måste leverera. Ja, absolut. För det är en jätte... Har du någon aning ungefär? Nej, alltså, det är svårt att säga, men de här parodierna, bara de vi har lagt ut i år, som har varit ute en månad nu, de har väl liksom 3-4 miljoner visningar, om inte mer. Det är otroligt mycket. Ja, det är galet. Mm. Du, vi har ju en rolig som vi plockade ut faktiskt. Jaha, okej. Okay. Och det är ju Benjamin Ingrosso. Ja, just det. Ja, vi ska titta... Han tycker jag är lite kul också. Melodi nummer 1. Benjamin Prosciutto. Dennis Korv.
Vad ska man välja för nice bland alla delikatesser? Jo, valet Dennis kock. Som där man värmer upp. Klassisk park och linje food. Kom igen nu, varsågod. Har du mött dig? Jag har mött dig. Jo, valet Dennis kock. Ja, det är väldigt tacksamt koncept det där, för att det är kul att sjunga om Denniskorv i 22 sekunder. Ja, sen, så behöver man inte hålla nej, på länge. Nej, sen byter man. Ja, hur ser rollfördelningen ut mellan er? Mig och brorsan är ju att jag är ju framför kameran. Ja, det ser man. Exakt. Nej, men han är väldigt duktig med texter, han är duktig med tekniken och han är en utbildare av oss egentligen. Han är hjärnan och jag är liksom, vad säger man, marionettdockan på något sätt. Han gick på teknisk eller vad? Nej, han är jurist. Och riktigt sån ekonom. Och, ja. Men du, det här är ju också väldigt tacksamt. Men de är inte så taskiga, de är ganska snälla. Ja, det är ju hela grundbulten i det vi gör på något sätt. Jag är för konflikträdd för att våga vara taskig. Vad tyckte Benjamin då? Jag hoppas han tycker det var skoj. Jag har inte pratat med han. Nej. Men vi har gjort en parodi innan och den har han kommit fram och sagt att det var kul. Han tyckte det var kul. Mm. För det är lite så, om man nu går tillbaka till Macken. Ja. Som ju är, som sagt, i Nailo. Det är väldigt sådär snäll humor. Ja, jag tycker också det. Liksom. Ja. Att det roliga är hur de ser ut och hur de låter. Och inte så mycket... det finns ju massa lager såklart i galenskaparna efter sig. Men det är ganska snällt ändå, tycker jag. Mm. Och den här cynismen och så, den har du valt bort helt enkelt, av konflikträdsla. Men exakt. Men vi kan vara lite underfundiga ändå. Vi kan ju liksom, jag har ju gjort någon låt om liksom bostadskrisen och sånt där också. Ja. Men det enklaste är ju bara att ta på sig en rolig hatt och se dum ut. Men du, det här att du kanske inte vinner Let's Dance, det är ju en som gör. Det vet man inte, jag menar, du kanske gör det. Ja, det vet man inte. Nej, det vet man inte. Nej. Men är bekymrar dig det? Eller är det en sån vinnarskalle som måste vinna? Jag förstår inte vad jag gör i de här tävlingarna egentligen, för att jag tycker egentligen inte om att tävla. Jag är ju en gammal, jag höll på med rodd mycket förr. Jag var 13 och vann SM i rodd också. Och det lade jag av mig direkt efteråt, för jag tyckte det var så jobbigt att tävla. Vad är det för känsla? Folk har förväntningar på att du kan vinna SM. Och då kände jag, då måste jag få göra det. Ja. Och då gör du det? Ja, men exakt. Lite så. Kommer det ifrån då? Du sa att dina föräldrar tycker jag inte om. Men... Nej, men jag vet, det kommer kanske från... Det är samma i skolan. Så här, att, när läraren sa, nu ska vi plugga matte. Då, absolut, då pluggar vi matte. Liksom, och så lärde jag mig. Så, här. Så jag vet inte, men jag är väl lite så... Du gör det som du blir tillsagd. Ja, men lite så. Om brorsan säger, gå upp och gör det, Benjamin, så gör du det. Vin Let's Dance. Ja, så gör du det. Ja. Men du, ser du att, för du sa ju det här, att du ändå får känna på att det sliter också, att vara den här tillagspersonen och ställa upp. Ja. Hur tänker du framåt? Så här? Orkar du hålla på i det här tempo, tror du? Jag vet inte. Och det, jo, men alltså, jag tycker det är skoj fortfarande och... Mm. Och allt så där. Men alltså, jag vet inte ens vad jag är och jag vet inte vad jag håller på att bli. Jag vet inte vart jag är på väg. Jag har egentligen inga liksom riktigt konkreta drömmar eller någonting. Jag har bara liksom, jag har hamnat här av någon anledning och det är jätteskoj liksom. Så och då att, bara är vi nu, vet du, som det kanske är jättebra. Men jag är också stressad. Jag tänker så här, att imorgon kommer någon komma på att nej, men han var inte så rolig egentligen. Och så tar du slut där. Så att jag är också väldigt nervös. Vad ska du göra då? Jag vet inte, då blir jag roddare igen. Nej. Går inte tillbaka till rodden. Men du har ju haft en sån där, vad ska jag bli, vad ska jag göra i mitt liv? Det har väl alla människor. Mm. Du har berättat om det efter gymnasiet, va? Jag tror att du... Var det inte så att du undrade vad du skulle göra? Ja, men det har man ju alltid undrat. Liksom, så här. Men det var ju därför jag var med Idol, för jag tänkte att jag gillar musik och då ska jag väl bli artist. Liksom. Men det kanske jag inte skulle. Eller tänker på något speciellt? Jag vet inte. Nej, men jag tänker att du kan ju fortfarande bli artist. Ja, men ibland vaknar jag upp så här, idag vill jag vill vara Håkan Hellström idag. Liksom. Ja, och då bara efter, gör du det. Nej, men dagen efter vaknar jag upp och vill vara så här... Falkenbergs buskis liksom, så det är ganska, jag vet inte vad. Men det som är så underbart är väl att tillsammans med din bror så har du möjlighet att göra allt det. Ja, förhoppningsvis. Ena dagen kan du ju vara precis Håkan Hellström. Jag tycker inte man måste bestämma sig heller, jag tycker man kan göra det man vill. Jag satt och pratade med statsministern här alldeles nyss om unga människor som inte känner liksom riktigt det där hoppet inför framtiden och alla valen som man har. Men du verkar liksom ändå bara
göra alltså det som faller in? Och, ja. Eller har du den där framtids? Nej, jag har ju alltid, man vet, alltså det, är ju, det känns som att det är lite en, liksom en läskig tid på något sätt. Det är väldigt nytt allting med tekniken och vilka jobb kommer finnas i framtiden. Och så, här, så det är väldigt läskigt. Så det är därför kanske liksom jag kör på med detta nu och njuter så mycket jag kan. Liksom. Men jag förstår verkligen om man är... Alltså det är lite, det är svårt. Alltså. Jag vet inte hur det ska sluta egentligen. Det än så länge går det ju väldigt bra. Ja, känner du krav på det? Du har en brorsa som är jurist, att, det ska, att man ska bli någonting sånt där akademiskt eller så? Ja, verkligen inte. Och det är jag väldigt glad för. Mina föräldrar har alltid sagt, gör precis det ni vill. Och, liksom, och vi vill spela musik, ja perfekt, och då hjälper vi er och liksom, så har vårt besparade pengar och köper trumpeter eller trumset och sådär. Så att de har varit väldigt så. Och det är inte viktigt för dem att man... Och det är ju någonting som du bär med dig förmodligen. Verkligen. Att du vågar prova, för det kommer inte gå hem sen och säga att du borde ha pluggat. Nej. Och det är, så jag tycker verkligen inte man ska inte vara så. Det kommer ändå. Min brorsa blir ändå jätteduktig och smart. Och jag också kanske lite grann. Men liksom, det, man kan få de intressena ändå utan att bli påprackad, tror jag. Och ska ni göra någonting mer utav det ni har gjort av de här parodierna? För jag tänker att det där är ju någonting som man kan utveckla hur långt som helst. Ja, en show gör ju många som har poddar och sådär. Ja, exakt. Det måste ju utvecklas i någonting. Det är också svårt, för nu gör vi detta och det har växt och det har liksom blivit för stort. Så vi vill inte liksom, var ska vi lägga det här egentligen? Så det måste vi fundera på nu. Ja. Men först är det dans som vi fokuserar på. Ja, jag förstår det. Och vad är det, hur många veckor är det kvar? Ja, det är ju, nu är vi 10 par kvar. Och en... Just det, så det är lång resa kvar. Ja, det är lång. Och jag kommer ha som träningsverk. Kan du njuta av det här också? Att du känner där plats på scenen Nej, alltså helt ärligt. Vad känner du när du står där då? Jag har ju ont i magen. Det är jobbigt. Det är väldigt utlämnande liksom att man ska stå där och dansa. Och man vill inte... Innan jag tackade jag så var det så här, det är okej om man inte är bra på att dansa. Men nu är det så här... Eller hur? Jag har ändå haft en vecka på mig och, så här, och nu har jag försökt att bli bra, då vill man ju inte vara dålig liksom. Och så tittar du på de andra och tänker så sjukt duktiga. Wow, vilken koreografi de hittar på. Att jag inte tänkte på det alltså. Är det här med lyft och sånt, det är ju killar som får göra. Jag behövde ju inte göra det. Det är första lyftet nu och det är, vi sätter det ungefär 50% av gångerna. Då sitter det och resten ligger på backen. men och det här att du skulle tappa din dansbar. Ja, vi får se. Jag hoppas inte det. Hon får kravla sig upp i så fall. Jag kan trösta mig att jag ramlade i sändningen och jag bara låg på golvet och frågade min danspartner, vad gör man nu? Räkna och dansa. Man måste ramla graciöst då i så fall. De ramlar jämt på de här tävlingarna kan jag säga. Ja, det är så. Som har haft en dotter som har tävlat. Så det är bara att tappa och ramla. Ja, okay. Det är bara att tappa och ramla. Du, lycka till ikväll. Tack så mycket. Och med allt vad du hittar på. Du kommer komma tillbaka hit och ha något helt nytt på gång säkert. Ja, visst. Hoppas det. Tack. Tack så mycket. Daniel. Och...